Hej Elias, välkommen. Hej, tackar. Du Elias, så här var det ju att under julen så var ju alla spelare lediga under några veckor. Men inte du. Nej. Vad hände? Det var så att Libanons sportchef kontaktade mig via WhatsApp till min farbror från början och frågade om jag ville komma och träna med deras U19. Så jag tackade ja till chansen och åkte ner. Så efter julafton var det, precis innan nyår också. Så det var träningsläger med Libanons U19-landslag. Ja. Hur länge var du där? En vecka var jag där, med vi tränade 4 dagar. Tränade 4 dagar, okej. Okay. Var det några matcher också med landslaget? Det var mer intern matcher mest, inte mot andra klubbar eller så. Nej, okej. Okay. Men då fick du resa från Sverige i vinterkylan, åka ner till Libanon och träffa massa landslagsmän där nere. Var det fler spelare som kom från andra klubbar i Europa? Det var en spelare från Danmark och sen var det en från Frankrike, från PSG. Okay. Sen var det mest spelare från Libanon där i huvudstaden Beirut och några utifrån landet också. När du spelade där nere och tränade där nere, skiljer det sig mycket från de träningarna du har här hemma på Dandus Arena med ett U19-lag här? Vad är det stora skillnader tycker du? Alltså som sagt, det är en första träningssamlingen, så alla vill ju visa sig och visa vad de går för. Men det var lite mer fysiskt, mer än vad det är här i Sverige. Så det var lite tuffare i närkampsspelet. Är vi lite för snälla mot varandra här hemma? Ja, ibland, i vissa stunder. Ibland är vi lite snälla, okej. Okay. Ja. Ja. Finns det några planer framöver här nu med landslaget? Vet du någonting? Har ni fler läger och sånt som finns framöver här? Vi har träningssamling igen i sommar. Sen har vi Asian Cup i november. Spännande. Ja, en cup alltså med alla Asienländer. Ja, okej. Okay. Spännande. Men om man tittar på här hemma lite grann då, Elias, så har ju laget och du nu kommit igång. Hur känns laget? Hur har det börjat för laget i resan och jobbet att ta sig upp till U19-landslaget? Hur har serien börjat, tycker du? Jag tycker själva serien har börjat bra. Vi har vunnit en match, spelat lika. Sen spelar vi nu vår tredje match idag. Så jag hoppas vi vinner serien och går upp till U19-landslaget. Men sen första säsongen var lite tufft och vi mötte tuffa lag i ligacupen. Men jag tycker vi sköter vårt jobb bra och hoppas på att det går vägen. Mm. Bra. Och hur känns det för dig då som spelare? Du har varit lite skadad här på första säsongen. Ja, när jag kom tillbaka från Libanon så hade jag ont i knät. Sen har det varit lite knät, ljumsken, fotleden. Men det börjar bli lite bättre nu och jag ska börja spela matchen nu. Mm. Bra. Och matchstart om drygt en timme på Dams Arena. Vilka möter vi idag? Vet du det? Hur koll på det? Håbo. Håbo FF. Ja. Exakt, det stämmer. Men bra Elias, då vill jag önska dig lycka till idag på matchen och lycka till framöver också i Libanons U19-landslag. Tack och så önskar jag ert lag lycka till i jakten på att ta sig upp till U19-landslagen också. Yes. Och hoppas du får bli frisk och kry. Ja, tack så mycket. Bra, tack ska du ha. Tack själv.